av den här den boardingen och sånt. Så jävla trångt, sån konstig röd färg hela tiden. Och bara massa explosioner hela tiden. Alltså jag skulle vilja kunna stänga av det där. Det particle effects. Typ kan man göra det eller? Typ lite grann då? Jag tycker det här spelet har för mycket sånt av det. Eller alla de här spelen har ju det nu, men... NGN var ju den bakta som faktiskt orsakade FFC-fall. Kommer du ihåg det? Typ att den gjorde ju det. FFC-fall typ på... Den medic-grejen. När den kom ut. Ja. Och det är ett framerate-drop sen så kommer det också. Tog nog ändå ganska lång tid innan de ändrade den. Men det var ju typ den fulaste animationen på sätt var det. Det var ingen... Ja, det är jobbigt som Melly faktiskt, det trodde jag inte. Det tänkte jag aldrig på innan. Står ju alla explosioner. Hur är det nu fasen? Ja, jag gjorde något dumt. Kanske. Ja, det är drunk on power. Kan lika väl fortsätta det här till denna. Kan köra vidare. Jag ska kolla om jag kan stänga ner någonting. This is pissing me off. Conversion. Shader, texture, visible, shadow. Karaktär. Vad håller jag fin på mig nu då? Probably. Stäng av den. Vi testar att ta typ low på texture quality då. Men det är ju bara väggar och golv och sånt. Det är väl det. Shader. Ja, då googlar vi då. SWTOR is there of the... De bara säger bara, there's nothing you can do to a poor engine, säger någon. Alla, ni glömde ju att trycka på den här grejen, eller? Ja, så var det bra att jag var kvar. Nej. Jaha, ni måste slå klart där så jag kan klicka på den. Man får inte göra det i combat till det. Så nu. Ni missar ju den ni klirade för. Ser ut som att det var någon som klickade på den. Jag är på väg nu. Jag gick jättefel. Fan kom. Starta inte nu fighten utan mig bara.
Går vi till den där vi är vid då? Skulle vi ta här borta? Mitt i den, så det stod sån pöl på den. Den är, på avstånd så är de så jävla svaga när det bara är en. Så jag tycker den här är ju närmast nu till exempel, så jag vet inte, jag får inte ta den här direkt efteråt. Mycket, mycket bättre. Men det är för att vi har gjort fighten innan, liksom. Eller ja. Samma. Jag var utanför på min skärm. Och så teleporterades jag tillbaka när jag dog typ. Kanske kan resa till mig. Vad ska du göra nu, Palle? Jag stannar här. Dödar de mig så dödar de mig. Fast du är combat direkt, verkar det som. Du är en sån mobb. Ja, alltså egentligen kan, alltså jag tror det bästa man kan göra egentligen är att alla står på en, men det blir för svårt nu med random här i laget, alltså, men för då kommer ju vi ta bort skulderna direkt på dem och bara det bästa ner. Så fort man går upp där uppe startar man. Vi har en jugge med oss nu igen, ja.
Mm. Jag markerade två hörnor så kan vi börja på dem i alla fall. Så ta halva halva. Så blir det lättare för om alla är i närheten av dig också. Med bomberna. Med bombard snart här. Man hinner ju sköta lite på dem här. Den är inte svår egentligen, är den inte? Han måste bara synka rörelserna. Knappt det alltså, det är bara att alla gör sitt liksom. Gummistövlar liksom. Lika bra att göra det. Alltså ni kan ju bara ställa er precis under bron då. Så. Thank you.
köra bonusarna. Eller nej, det är 60 kvar. Det måste ändå spränga de här. En kvar. Harp. Fast ska jag springa upp på den för varje gång. Han stealthar så innan han kommer fram så kan vi bara samlas i närheten av honom. Jag var ju jättelångt ifrån den här. Såg du inte det? Fan vad konstigt. Ser ut som du var precis utanför kanten på dem. Ja, på min skärm hade jag ganska bra marginal hade jag. Ah, vilken tråkig boss. Thank you.
Han var sneaky, han var den här gången. Skojar du? Det var nära. Jag tror inte man fick dropp sist vi gjorde denna dock. Bara stå här, precis i öppningen så kommer man ihop. Det behövs inte på de här trash, vet du? Bra. Ja, de tål ingenting heller. Vi går ut. Commander ska vi döda. Den som vi trodde var jättesvår, men den var ju bara stå helt still. Undrar vad detta är för plattformar här liksom. Sådana plattformar, 4 stycken. Okej. Nej, bara den jävla Shadow. Jag vet fan. Ja, just. Ja, alltså det var ju Makebbe-skiten liksom. Det var ju förstig. Sluta nu, jag är förstig. Jag vill ha den datakronen liksom. Det här vi skulle ha något.
visit the new room. That's the problem. Statue of Cold Man, så ser man bara någon jävla Stargate-liknande grej liksom. Fulaste jävla hjälmen någonsin. Jävla skygglappar på sidan liksom. I don't care to stay here. Yeah. 266.